شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም እዚ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ዝብል ፕሮግራም ናይ Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det här är det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ሕጂ ንምልዋጥና ንእመን ድብል እዩ Och dagens ord det är lita på att din förändring är ju nu. ሪኹም ብሩኻት ሓደ ጊዜ ለውጥና ኻባና ኣዝዩ ርሑቕ ኮይኑ ይስምዓና Ibland kan vi känna att vår förändring är långt borta från oss. ንለውጥና ነርሕቆን ነቕርቦን ንሕና ኢና Det som gör att vår förändring är nära eller sen det är vi själva. እንተ ደኣ ጽባሕ ዝልወጥ ትብል እንድሕር ኮንካ ለውጥኻ ንጽባሕ እዩ Så om du säger det imorgon jag ska förändras, då är din förändring imorgon. እንተ ደኣ ንሕና ደኣ ማኣስ ክንልወጥ እንድሕር ኢልካ ማኣስ እውን ኣይትልወጥን ኢኻ Men om du säger, hur ska jag ändras? Då kommer inte förändringen vara också på samma sätt. እንተ ደኣ ለውጥኻ ንዓመታ ሓሲብካዮ ንዓመታ ኢኻ ክትልወጥ Så om du funderar på att din förändring är nästa år, så kommer det vara nästa år. ኣምላኽ ግን ሕጂ ክትልወጥ ይደሊ Men Guds vilja är att du ska förändras nu. ምክንያት ለውጥ ብሓሳብ እዩ ትጅምር Det är för att förändring startar i ens ለውጥ tankar. ውሽጢ እዩ ትጅምር Förändring sker inifrån. ሎሚ ካብ ማንም ዓይነት ዝሓዘኩም ጉዳይ ከም ትልወጡስ እመኑ Så lita på att idag på alla sätt som fångar att ni kan förändras därifrån. ምናልባሽ ዘይትደልይዎ ባህሪ ልምዲ ተቋጻጺርኩም ኸውን Det kan vara beteende eller vana som ni har som ni inte tycker om. ይኣኽለኩም ስለቲ ጉዳይ ምብካይ Så ni behöver inte gråta längre över det. ሎሚ ብእምነት ነዚ ነገር እዚ ተለዊጦሉ ኢልኩም ደውበሉ Så idag stå genom tro och säga att du förändras från det. ምክንያቱ መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ዕብራውያን 11 ጥቕሲ 1 Så när vi kollar i Hebreerbrevet kapitel 11 vers 1. እምነት ግና ነቲ ተስፋ ዝግበሮ ርግጽ ምግባር ናይቲ ዘይረአ ነገር ምርዳእ እያ Det står tron är en övertygelse om det man hoppas, en vishet om ting som man inte ser. ኣብቲ ናይ እንግሊሽ ግን እምነት ግና ኢሉ ጥራሕ ደይኮነ ድዛረብሲ ሕጂ እምነት ኢሉ እዩ ጅምር I den engelska översättningen står det tron nu, förklarade. እምነት ጽባሕ ኣይኮነን Tron är inte imorgon. እምነት ተስፋ ኣይኮነን Tron är inte hopp. እምነት ሕጂ እዩ Tron är nu. ኣምላኽ ከም ዝልውጠኩም Att Gud förändrar er. ንጽባሕ ኣይትእመኑ Vänta inte på det att det är imorgon. ሕጂ እመኑ Lita på att det är nu. ካብቲ ዝሓዘኩም ነገር ከም ትወፁ Från det sak som håller er, att ni ska komma ut från det. ንሕጂ እመኑ Lita att det är idag. ሕጂ ለውጥኹም እመኑ እሞ Lita på att er förändring är nu. ሕጂ ናይ ለውጥኹም ስራሕ ኣብ ሂወትኩም ክጅመር እዩ Då kommer förändringens verk börja ske redan nu. ምክንያቱ እምነት ሕጂ እዩ Och det är för att tro är nu. ንኣምላኽ ኩሉ ይከኣሎ እዩ Allt är möjligt för Gud. ንሕጂ ዝኣምን ከዓ ኩሉ ይከኣሎ እዩ Och för den som tror nu så är det allt möjligt också. ንኽትልወጡ ሕጂ ምእማን ይደድልየኩም Så det enda ni behöver är att du har tro till att din förändring är nu. ንኽትስኡ ሕጂ ምእማን ይደድልየኩም Det enda ni behöver lita på att ni reser upp er nu. ክንደይ ግዜ ወሲዱ እቲ ጉዳይ ብዘየገድስ Det spelar ingen roll hur lång tid det har tagit. ክንደይ ኣባላሽሎ ብሂወትኩም ብዘየገድስ Det spelar ingen roll till vilken nivå du har förstört i ert liv. ንለውጢ ሕጂ ደወሉ Men stå fast för förändringen nu. ጽባሕ ዝብሉ ሰባት Människor som ser imorgon, ጽባሕ እውን ጽባሕ እዮም ዝብሉ de kommer också säga imorgon, imorgon. ናይ ሕጂ እዮም ዝዕወቱ De som säger nu, det är de som lyckas. ንተኣምነሉ ነገርስ ሕጂ እመነሉ Det som du har tillit till, lita på det nu. ንለውጥኻስ ሕጂ እመነሉ Så lita på din förändring nu. ካልኦት ካብ ተለወጡ ንስኻ ደይትልወጠሉ ምክንያት የለን ሕጂ ከም ትልወጥ እመን Även när andra förändras, det finns ingen anledning att du inte ska förändras. Så lita på det nu. በኢየሱስ ስም ናይ ጸሎት ህይወተይ ሎሚ ሕጂ ተለዊጡ ይበል Så börja proklamera i Jesu namn mitt böneliv. Allt som jag vill se mitt liv ha förändring nu. ከም ዝተለወጠ ሰብ ኮንካ ፕላን ግበር Och börja planera som en person som har fått se sin förändring. ናይ ጸሎት ህይወትኩም ተለዊጡ ክጸንሐኩም እዩ Då kommer ni få se era böneliv förändras. በኢየሱስ ስም እዚ ባህሪ እዚ ኣባይ ካብ ሎሚ ኣይሰርሕን ይበሉ Så börja säga i Jesu namn, det här beteendet ska inte ha någon makt över mig från mig idag. ሕጂ ግዝኣት ናይቲ ልምዲ ካብ ህይወትኩም ክብታኽ እዩ Och då kommer ni få se hur det förlorar sin makt över era liv från den stunden. ኣምላኽ ተስፋ ክትገብሩ ዘይኮነስ ሕጂ ክትኣምኑ ይደሊ Gud vill inte att ni ska ha hopp till saker utan att ni ska tro till det nu. ሕጂ ናይ ለውጥኩም ጊዜ እዩ Så nu är er tid för förändring. ንስኹም ክቡራትን ብሉጻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.